Fast på. You need to correct your course immediately. Det satt 5 människor fastkedjade under däck. Det är en kvinna som har dött av ett förgiftat äpple. Vad är det jag tittar på? Resterna av ett oerhört smittsamt virus. Nej, det är redan för sent. Vad är det som redan är för sent? Vad är det som är för sent? Jag sitter här inne. Allt de har gjort hittills har varit för att skydda miljön. Miljöaktivister. De har skrivit om avslutning. Världen är större än oss.